Tro det eller ej, men Mariaberget är så mycket mer än vin i Ivalos park en solig sommardag. Här finns många kulturhistoriskt intressanta byggnader, en spännande historia och dessutom var området ett klassiskt tillhåll för stadens kulturella elit. Här uppe vid Bellmansgatan ligger det Laurinska huset som i nästan 50 års tid var konstkritiken Carl Laurins hem. I hans eleganta salonger med utsikt över Riddarfjärden samlades den tidens kulturpersonligheter och diskuterade, pratade, lyssnade på musik och bråkade. Allt med Ellen Key i spetsen. Väljer man att ta sig upp på Mariaberget från Söder Mälarstrand är den så kallade besvärsbacken en lämplig men ansträngande väg. Från vårvintern 1886 kunde man dock välja Mariahissen istället och den gick raka spåret upp till Bellmansgatan. I slutet på 1960-talet var hela området hotat. Stadsplaneförslaget Söder 67 stipulerade att hela Hornsgatspucken skulle schaktas bort och bebyggelsen på berget rivas och ersättas av höghus. Förslaget stoppades emellertid och det ska vi vara glada för idag. Som bekant är det sällsynt att man ångrar att man inte rev mer. Så Mariaberget med sina branta gator och pittoreska gränder är ett svårslaget område som är både trivsamt och ålderomligt.